Okej, okay. Så jag och Ludde har varit i Nyköping hela dagen idag för att försöka hitta papper och försäkringar och så här. Och så hittar vi alltså gamla padda och hittar den här texten i hans anteckningar. Och det är precis det han inte vill heller. Han skriver själv att han inte vill vara en grönsak liksom. I alla fall, läkaren har sagt, nu är storyn snart slut, så att det är nu. Läkaren har sagt till farfars kvinna Bettan, som är där nere, att det verkligen är kritiskt och att vi ska göra oss förberedda på att han inte överlever. Och just nu så får han inte föras hem. För att nu är det kritiskt, för att han har fått någon inflammation. Så att om han blir bättre så får han komma hem på torsdag. Och då hämtas han hem till Sverige först på torsdag. Och eftersom han inte har någon försäkring så kommer det att kosta 200 lakan. Så att allting är helt sinnessjukt just nu. Vad fan händer liksom? I fredags morse så vaknade vi och visste ingenting. Och sen så pang, nu är det måndag och allt det här liksom. Vad händer?